Drömmar kan ju vara väldigt många olika, så det beror ju på vilken dröm. Men om det handlar om ett jobb, ett specifikt jobb man vill ha, då skulle jag säga att man ska bygga nätverk, man ska lära känna människor och just vara med i styrelser, föreningar. För i det här kontaktskapandet som de här dörrarna öppnas, så har jag upplevt det själv och det har funkat för mig. Men sen är det också att man kanske måste våga ta det där steget som känns lite skrämmande, men som kommer innebära en stor förändring. Och då jag jämför vänner vi har som bor i Stockholm till exempel, som har bott där år efter år. Men det här drömhuset, det här drömjobbet, det kanske inte finns i Stockholm, men man vill inte flytta. Men det är kanske det man måste göra. Det gjorde vi.